Ja, nu gör jag det. Vi får se att det här är en inofficiell invigning av P4 Västernorrlands kolonilott. I koloniföreningen Björnmyran, som är våra grannar på radiohuset i Haga. Ja, så ett stenkast bort. Ja, även om man åt armen så lyckas man slunga hit en sten faktiskt. Så nära är det. Så att här förväntar jag mig nu då att det kommer att grönska och prunka. Och man ser ju direkt här att det är en ganska stor lott. Så att det krävs ju mer än ett par pitlökar och några tomatplantor här. Ja, för jag känner det. De här som vi har i fönstret där inne på radion, de kommer inte räcka till. Så vi får nog... Men det verkar som att någon har lämnat lite mynta här, om inte jag ser helt fel. Vi skulle kunna provlukta, gnugga lite och lukta, men jag tror det här är mynta faktiskt. Ja. Så de kan ju finnas kvar, ja. De behöver inte gräva bort. Nej, men då får du får sätta ett strategiskt första spadtag och inviga allt det här med den rosettbeklädda spaden. Då kan jag få be någon hålla i paraplyet. Då håller vi paraplyet. Det är grådaskigt, det regnar, det är lite småsval. Men ja, en sån dag som man behöver en sån här invigning. Kolla, jag flyttar på en planka. Här är det faktiskt löp. Ja, så har vi styrmorsfjol. Är du beredd, Emil? Ja, jag har filmat en minut här. Så det är en okej. Så! Bra! Har vi jordkokan uppe på spadtaget. Den största maskrosen fick jag upp, tror jag.